Välkommen till en spännande resa med Jesuspodden. Dagens avsnitt heter Hur desperat är du? När Jesus kom gående följde två blinda män efter honom och ropade: Ha förbarmande Davids son, förbarma dig över oss. De följde honom hela vägen hem. Tror ni verkligen att jag kan hjälpa er? Frågade Jesus. Ja, Herre, det tror vi. Bli som ni tror, svarade Jesus och rörde vid deras ögon. Och det hände, de kunde se nu. Låt inte en levande själ få veta hur det här gick till, förmanade han dem strängt. Men de hann knappt utanför dörren förrän de började skvallra om det som hänt för alla de mötte. Samtidigt som de blinda var på väg ut förde några in en man som hade berövats talförmågan av en ond ande. Så fort Jesus hade kastat ut den onda plågoanden satte mannen igång och pratade som han aldrig hade gjort annat. Folk jublade och menade att något liknande aldrig hade hänt i hela Israels historia. Men faroséerna fräste att det var svartkonst och hokus pokus, att Jesus måste ha ingått en pakt med djävulen. Sedan besökte Jesus alla städer och byar i trakten. Han undervisade i synagogorna. Han kungjorde nyheten om riket och han botade och helade människor till kropp och själ. När han såg på alla som hade samlats riktigt skar det i hjärtat på honom. Så förvirrade och rådlösa var de som får utan herde. Så mycket vi har att skörda, sa Jesus till lärjungarna. Så få vi har som skördar. Knäpp nu era händer och be husbonden att han skickar ut mer skördefolk på åkern. Jesus.